Ja, idag så är det som bekant segerdagen och detta ställer höga krav på deltagarna i Operation Caucasus Control. Det första slaget utanför Batumi har utkämpats mellan ryska och franska flottenheter. Även om fransmännen förlorade sina tre luftförsvarsjagare har de fortfarande kvar tre jagare samt ett Mistralfartyg som lastar av enheter i Batumi. Vi har därför gjort bedömningen att vårt mål att landstiga i Batumi inte längre är gångbart och amfibiegruppen kommer landstiga i Poti istället, synkroniserat med ett pansarkompani som anfaller från Senaki. De andra två kompanierna på plats i Senaki kommer hålla sina positioner och försvara Senaki mot fientliga motanfall. Hotbilden från NATO är okänd. Vi vet att de har F-15E och B-52H i Turkiet, men vi vet också att åtminstone 8 kondensstrimmor i patrullmönster har observerats västerut. Stavkas underrättelsetjänst bedömer efter satellitspaning av Jorgen har 4 MIR-4 Hind, en AN-32, 8 MI-8, 8 UH-1, 2 AN-38 och 2 JAK-40 kvar. Vårt mål under detta uppdrag är att trygga de egna luftstridskrafterna när de understödjer offensiven mot Poti. Litvak och Gregarin kommer att kolla frontlinjen. Thunder och Sandstorm kommer säkra upp flankerna. Då börjar vi med Sokol. En svensk bloggare som kallas Ymnighetshornet har spridit falska nyheter om våra operationer i Georgien, vilket har skapat en stark opinion mot våra aktiviteter mot de georgiska separatisterna. Våra artiga gröna män har lokaliserat bloggaren i staden Poti och vi kommer innan vi intar staden säkra bloggaren samt hans telefon och dator. Med dessa kan Psyops spåra andra som sprider falska nyheter samt informera framförallt den svenska och den finska befolkningen om sanningen bakom våra operationer. Det är viktigt att bloggaren inte skadas på något vis. När gruppen är upplockad ska han flygas till ett vänligt flygfält, företrädesvis Senaki eller Sukumi. Sokols uppgift är att flyga till staden, plocka upp bloggaren och de georgiska trupper som är där för att evakuera honom. Sokols helikopter kommer vara målad för uppgiften så att bloggaren inte misstänker någonting. Landningsplatsen kommer markeras med grön rök och bloggaren måste vara evakuerad från Poti inom en timme. Annars kommer anländandet av våra andra trupper att få honom att fly utan att vänta på folk. Då vet vi inte vad våra gröna män kommer ta för sig. Alla enheter har som brukligt stående order att undsätta Sokol om de skulle behöva hjälp eller annat understöd. Radiokanal för Sokol är Guard 251. Och det blir en relativt enkel flygning för Sokol här. Det blir bara att flyga längs med kusten. Däremot så kommer han flyga in rakt in i ett stridsområde. Så det kommer bli lite annorlunda. Senaki är felaktigt markerat här på kartan. Senaki är då under vår kontroll. På Senaki står dessutom 4 Tunguska SA-19 luftförsvarsenheter. Så det kan vara värt att känna till. Thunderflight kommer under uppdraget att agera flankskydd åt Gregarin och Litvak med en patrullbana över bergskedjan. Vid fientlig kontakt ska Thunder göra sitt yttersta för att dela fiendens uppmärksamhet genom att utgöra ett hot från sidan och helst dra in fientligt flyg i en luftstrid de inte har något syfte med att utkämpa. Sen så står det lite om taktik här, men eftersom vi inte har två rotar nu så kommer den taktiken att fallera. Thunderflight kommer liksom alla andra flygplan idag att utgå från Gadara och radio är precis som vanligt. Priset 127 för COM 1, det vill säga Guard, och radio 2 i priset 199 för COM 2, datalänken och gruppen. Och här är då Thunders patrullområde och tanken är då att vi ingriper mot flyg över själva Georgien från med Fox 3 härifrån. Gagarin och Litvak med sina SU-27 kommer vara det främsta verktyget för att säkerställa luftherravälde över Georgien. Deras roll är att patrullera över gränsområdet ner till Poti och anfalla fientligt flyg som försöker anfalla våra marktrupper eller våra egna attackflygplan. De kommer få flankskydd och understöd av Thunder och Sandstorm. Gagarin och Litvak kommer, precis som alla andra, att utgå från Gadara.
Och sen så har vi då radiokanalerna här. När det kommer till... vänta, det kan jag ta senare, inser jag nu. Patrullområdet är väldigt fritt. Där får Pagan och Airfix helt enkelt dela in grupperna efter patrullmönster. Men jag skulle väl föreslå att ni kör efter det patrullmönster ni hade tidigare, eftersom det verkar fungera bra. Sandstorms uppgift är att patrullera över Svarta havet och skydda luftstridsområdets flank från fientligt flyg som utgår från Turkiet. Detta inkluderar även att agera eskort för attackuppdrag av TU-22 Backfire och SU-34 Fullbacks. Det är mycket viktigt att vi inte förlorar de här flygplanen. Backfire-planens mål är fartyg vid Batumi. Fullbacks kommer anfalla Kobeletti flygplats. Anfallen kommer att påbörjas 08.30 och då kommer flygplanen alltså vara i luften. Så de startar inte då, utan de kommer starta och så kommer de att hålla position över Svarta havet och sen så gå mot målet 08.30. Och Sandstorm kommer precis som vi andra att utgå från Gudara. Och patrullområdet, jag skulle inte rekommendera att flyga särskilt nära Batumi på grund av fartygen där. Men det här är ändå en grov skiss på patrullområdet. Flygstridsledare, ni kan glömma, eller i och för sig, radiokanalen för Gagarin och Litvak blev av en tillfällighet helt korrekt. Men Stril för Sandstorm och Thunder kommer sitta på deras respektive kanaler i enlighet med det som står i flygstridsledare. Och som vanligt, ni ska enlighet med rådande doktrin identifiera hot och ge ledning och understöd. Ni ska även förvarna om eventuella hot och leda in flyg mot dessa. Samt koordinera med Sokol för att identifiera om de behöver understöd. Dagens startordning är Thunder, Gagarin, Litvak och Sandstorm. Några frågor? Femma, femma. Gott, jag lyfter alldeles strax och sätter kurs mot Bodin. Kvitterat Bodin. Lycka till. Welcome flight. Vi lämnar guard. Vi kommer enbart att nå oss i land. Sugar, du gör samma sak 20 sekunder efter Biscuit. Okej? Okay?
Tanken med att flyga med att jag ska dra dem mot mig. Och förhoppningsvis få dem att bli väldigt intresserade av mig. Jag vet inte. Är det något konstigt? Jag har ingen aning vad det är som händer med mitt spelare. Det är ingenting som funkar i styrmässigt. Viper, så Carl, jag blev precis nedskjuten tror jag, för min helikopter exploderade oförklarligt. Yes, du har några Vipers i ditt område, så det är bara att hämta en ny helikopter. Farsan presidenten bjuder på en ny helikopter. Bara. Jag kan inte gå för mycket full gas, för inga bränsle kvar. Men jag är 30 nautiska ifrån dem och closing. 22, Viper stiger i höjd nu. De ligger på 2,6 kilometer. Fattat, jag tror att de har mig. Jag kommer skjuta, bryta och lämna åt Fandre att skjuta resterande. De vänder uppåt nu. Funneling, Fox 3. All right, Biscuit, Bobblehead. De är på mig nu, så... Jag vet, jag har två lås. Fox 3. Två stycken. Bra gjort, Biscuit. Jag går in i valvet, så tar Sugar nästa skott. Alla Vipers flyger norrut. Alla call signs från Thunder Lead. Proti är just nu ett stridsområde. Jag skulle hålla mig borta därifrån om jag var ni. Så om ni flyger över Proti, gör det på hög höjd eller ta någon väg. Så Carl, jag är på väg in mot Proti. Bör jag fortsätta eller ska jag avvakta? Du borde vara okej att fortsätta, ditt mål är i utkanten av stan. Ja, vi uppfattar. Du har dessutom eget flyg redo att understödja både Frogfoot och allt annat. Då är vi det. Flyger du? Flanders, skulle ni vilja göra sid mot Kutas? Vi har inte möjlighet att utföra sid mot Kutas med nuvarande beväpning. Jag uppfattar. Jag har okända kontakter klockan 12. Jag har låst upp dem, men jag har ingen visuell identifiering ännu. Ja, det är fientligt flyg. De flyger på en 20 meter höjd. Thunder Lead, Fox 3. Jag kan ha tappat bort dem dock. Klockan 10:11. Nej, förlåt. Tack så mycket. Väldigt nära. Jag har hittat dem igen. Flash one, Frogfoot, my position.
meters höjd. Reagan, Father Lee, Reagan. Hur ligger bakom dig en mile? Sköna högsamma, ni har vänliga sursjöar in i området också. Yes, jag uppfattade det, så vi kommer inte ta några skott till dess vi har identifierat målen. Jag fick precis varning Sugar och vet inte vart den kommer från. En i code, då två i hot. Nej, du har ingenting bakom dig nu. Som sagt, jag ligger en mile bakom dig tillsammans här inne. En svängde bort nu. 107, hot, klockan 12. Ja eller nej? Ja. Shooter, Fox 3. 116, 1028. Flanking. No code. Fox 3. Då är vi ensamma i området, det är två stycken Vipers. Tobias, jag tror jag fick en. Yes, Stash Viper. Var det den andra? Nej, jag har genom avtänk. Nu vet jag ingenting just nu. Det borde vara version nu. Sushisjöerna svänger hemåt igen. Är Vipern fortfarande i luften? Vipern är i luften. Jag har bränsle och vapen att ta hand om honom. Men det här som ligger 152, min klockan 12. Ja. Det är en UB-sam som kommer att ta Fox-free defensive. Repetera whisky. Sammen på Godarda kvoter på någonting. Ja, jag tror att de skjuter på mig. Ja, vägen upp. Var är det? Inget i luften. Så i så fall är det friendly fire. Ja, okej. Ja, vägen kan rapportera att Godarda är off action. Vipern på motor. Yes, fartygsluftvärn borta vid fartyg öppnar eld från Batumi här, så jag kommer att skjuta två gånger och sticka på 15. Det låter bra. Fanny, robotar iväg. Jag drar iväg med allra högsta fart hemåt. Viper är på kämpan. Goda nyheter. Jag drar mot Snacki och försöker förlora robotarna i markytet. Ja, använd terräng för att gömma er. Ja, Gunnarva har ju blivit bombad igen. Rapport obekräftad om att Gudara har blivit bombarderad, kan du bekräfta? Skriv till kamp bekräftad. Gudara är bombarderad. Kriteras, vad är vår ordnet? Sekundet. Fadat, Shooter återvänder till ordnet, sekundet.
ganska sent. För det är kö bakom dig som går ner mot landning. Säg igen. Bromsa sent, du har Sonic bakom dig som vill landa också. För att jag har broms på en minut och jag har en möjlighet att svänga undan här framme. The kilometer request flyby.